Klockan är... Oj jävlar, alltså nej, jag håller i er. Klockan är 11.08 och jag är i Stockholm. Jag väntar på min skjuts. Det är fredag idag och jag gick upp typ 5 i morse. Jag är jävligt sliten. Men jag mår bra, jag är taggad. Jag är sjukt taggad för imorgon är det YouTube-racet. Fy fan vad kul det ska bli. Ett år sedan senast, vi var där! Wee! Alltså den här packningen. Ja, ni såg ju, jag filmade ju förut. Alltså de där rullarna är så jävla tunga. Så jag är helt död nu. Jag har liksom burit med mig dem ända från Kungälv hemifrån. Dit. Och det värsta är att jag ska bära med mig dem hem igen till Göteborg. Det som blir över utav dem. Vi har blivit sponsrade utav D-Tech City i Göteborg. Jag kommer länka deras hemsida i beskrivningen. Och jag tycker verkligen att ni ska gå in och kika, för de har en grym jävla tävling nu. Där du kan få din bil folerad, värde ungefär 30 000, så gå in och kika där. Who is it? Who is it? Vem fan är han? Vem fan är han? Vad fan gör han med i min video? Vad fan gör du här? Jag ska hämta den jävla brudjävel, jag vet inte fan. Bra, nu får han jobba lite här. Fan, jag har burit med mig dem hela jävla vägen från Göteborg. We need to talk, okej? Okay? Det hände en grej. Det hände en grej, och nej, vi är inte tillsammans. Vi började snacka lite för några veckor sedan. Nej, så här var det. Robin skrev grattis på födelsedagen när jag fyllde år. Och jag undrar vad fan han ringer mig för, eller skriver till mig för. Sen var jag full och så pratade vi lite. Och sen så frågade någon av oss, jag vet inte vem. Du? Nej, det var du. Nej, men först så sa du, jag frågade dig ifall du skulle på YouTube. Nej, du frågade om jag skulle till YouTube-racet. Nej. Du frågade mig, ska vi inte köra YouTube-racet? Då sa jag okej, okay. Du bara... Nej, men vänta. Först så sa du så här, ska du till YouTube-racet? Sa nej, jag kan inte ha barnen. Du bara, men jag ska dit. Jag bara, va? Ska du dit? Och så började vi snacka, vi har inte pratat typ sen oktober, november. Så det här är första gången vi ses. Ditt fuckface. Men nu har vi i alla fall skitsaksamma. Vi har dragit ett streck över allt som har hänt. Och vi är nu, är vi vänner? Eller? Nej, vi är inte. Vi har inte kommit så långt, vi får ta reda på det. Ja, vi är i alla fall inget mer än vänner. Ja, jag har bestämt. Så att vi tänker att vi börjar om den här vänskapen ordentligt. Endast som vänner, utan att sabba det nu. Och vi ska köra YouTube-racet! Och förra året vann vi ju pimpningen. Jävligt grymt gjort. Så den blir svår att slå detta året. Men, som sagt, precis innan Robin kom så berättade jag ju att vi hade fått sponsring från D-Tech City i Göteborg. Och de ska hjälpa oss att fixa allting! Eller de har, det var de här rullarna som jag visade. Så förhoppningsvis så vinner vi detta året igen. Förhoppningsvis, vi kommer vinna. Vi ska vinna. Det här är oslagbart. Vi ska vinna. Alltså det här. Har vi fått våra kläder? Nej. Skämtar du? Nej. Fast klockan är bara 11. Alltså vad gör vi om de inte kommer? Jag skulle kunna... Då har vi problem. Ja. Alltså vi ska ju ha på oss ett speciella kläder. Och vi ska pimpa bilen på ett speciellt sätt. Ni kommer få se det i nästa video. Idag är bara en fixa video. Eller fixa dag menar jag. Jag ska träffa Linn. Jag tänkte jag ska överraska, vet Freja någonting? Att jag är här. Nej, jag tänkte jag ska överraska Freja. Och så ska jag pussa och krama på Cassandra tänkte jag. Hon kommer, alltså Freja kommer få. Ja, hon kommer bli jätteglad, hoppas jag i alla fall. Hon kommer bara, vad gör du här? Mat måste jag ha. Jag har inte ens ätit någonting. Nej, men du vaknar precis. Men ni fänger med hela dagen och ser på vad som händer. Jag ska försöka ta mig till centralen själv sen också. Det blir spännande. Jag kör inte in i jävla stans. Hörru. Behöver vi inte värma upp nu? Jo. Nej. Nu är vi på Ikea. Vi ska äta mat för vi vill inte ha pizza. Vi vill inte ha hamburgare. Vi vill inte ha pommes frites. Eller? Ja, vi vill i alla fall ha någon annan mat än snabbmat. Okej, det är också snabbmat. Vi sitter såhär två fåna bredvid varandra. Bara... Okej, okay. Får jag äta lite köttbullar här på Ikea? Ja, hur har ditt år varit då? Ja. Träffat någon eller? Ja. Ja. Många. Många. Men många. Alla var i skitstövlar så att du, det är du som är det. Det har inte funkat.
kan ju bero på dig. Nej. Som vanligt så orkar folk inte med mig, så han behöver en Nocco för att orka med mig. Så nu är vi på Willys, så han kan vakna till liv. Trötta jävel. Nej, tåget som till Göteborg. På söndag. Oh, men du slipper mig snart en liten stund. När jag ska åka iväg. Jag ska på utflykt i stan. Helt själv. Jag kommer ju komma vilse. Så ser ni mig i stan. Och... nej, det är ju för fan sin. Ni kommer inte se den här videon innan. Helvete. Jag lägger upp på story så ni kan hjälpa mig att hitta. Tryck. Är du pigg nu? Är du pigg nu? Orkar du med mig nu? Nu ska vi till Biltema och köpa... måla färg, roller, dukar. Dukar? Tvättdukar. Ja, just det. Och så silvertejp. Vi vet inte exakt hur vi ska göra. Det är det största problemet. Det regnar, det blåser. Blåser det så kan vi inte spraymåla. Regnar det så kan vi inte måla alls. De vet inte ens vad vi pratar om. Men det är i alla fall till pimpningen på bilen imorgon. På racet. Ja, ni kommer få se det som sagt i nästa video. Det löser sig. Det löser sig, va? Nej, sluta inte bråka in i affären. Bråka inte in i affären, sa till dig. Det här ser ut som att det kommer vara jättejobbigt att göra, Robin. Med alla de här grejerna som vi hade tänkt göra. Det kommer ta mer än 2 timmar för fan. Alltså din shopping ger mig huvudvärk. Vad är det? Aha. Men det var ingen siren vi skulle ha det. Det var väl en blå lampa. Vad sa du? Kolla, han tror han kommer, vi kommer hem till Robin och så tror han att jag ska ta hans disk. Är du skön eller? Nej. Du är mitt ex. Jag kan säga nej nu. Nej. Jo. Nej. Du får inte säga nej. Jag säger ja. Nej, men jag. Nu ska vi åka och överraska Freja. Eller jag hoppas att hon blir överraskad. Annars vet du fan alltså. Ja, vi ska se vad hon säger och hur hon reagerar. Jag ska filma det. Men du får ju öppna eller knacka. Annars ser hon mig. Hej. Vad i helvete? Jag ringer upp dig. Det här... du får riktigt. Nej! Jag tror mig du skulle krama. Nu är vi i Robins garage och letar efter en siren. Vi har hämtat hjälm och lite andra smågrejer som vi behöver. Vi har letat igenom överallt här men vi hittar inte den. Nu är den borta. Så vi skiter i den eller? Jag tror det. Ja, vi vet inte vart den är. Så nu ska vi åka tillbaka hela vägen igen. Och så ska jag försöka ta mig till stan och möta Linne. Ja, jag fick precis ett litet psykbryt tänkte jag, men jag tappade kontrollen. Det är för mycket för mig idag. Jag ska inte träffa Linn, inte för att jag inte vill och inte för att hon inte vill eller kan eller något. Men det tar mig typ 4 timmar av den här tiden men att fixa. Men visar vi det här, då vet du typ vad vi ska göra. Eller vet du vad det är? Men det här är ju inget, det är ju samma dag där liksom. Det är ingen som kommer hinna fixa något då. I alla fall, jag ska inte åka till Linn. Lång historia kort, det blev inte så. Nu har vi varit och hämtat ut våra kläder som vi ska ha imorgon på racet. Så vi tänkte att vi skulle snabbt kolla på dem. Men jag vet inte, du sa vänta till mig och nu bara sliter du på allt. Ja. Ta-da! Vi ska vara tjuvar. Så de får vi testa sen då. Ska du vara sexig fånge? Gör det klart. Jaha. Vad ska jag vara? En ful fång. Alltså vi har varit runt överallt, jag är helt slut i huvudet, jag kan typ inte ens tänka. Vi har varit i affären, hämtat ut paket, vi har varit i garaget och hämtat grejer, vi har varit på systemet. Jag filmade bara i garaget för att sen efter det så fick jag ett bryt och började lipa och var helt förstörd. Ja, men i alla fall, vad skulle vi? Du ska inte jävla sladd så jag ska inte välja en bil. Ja, jag ska hämta min laddsladd till telefonen för att den är helt död. Och så ska vi åka till Vällingby, till Kjell Company och köpa en siren.
Ja, yeah, that's it. Gud, alltså jag är så död. Vi har varit överallt. Fast det sa jag förut, ur sig. Nu ska vi lämna tillbaka bilnyckeln till bilen som vi lånade. Och sen så ska vi käka lite hos Freja. Fan, vilket skitväder det var i Stockholm då. Och ännu inte vi, ännu är vi inte klara heller. Herregud, herregud. Ja, vi ses sen. Hej.